nere i arkivet. Måste hämta upp kofferten. Ska vi se här. Jag har så jävla mycket att göra i dagarna. Jag har ju mitt arkiv här nere i källaren. Ska vi se. Ja just det, där ligger den. Ligger den och bottar till sig. Ja. Ah, där ska vi inte gå in i. Har det här då? Nej, jag tror jag har det här en annan gång. Här får bli en annan gång. Jag har så mycket annat att göra idag. Det stämmer. Nej, vi lämnar arkivet, grabbar. Vi tar det en annan gång. Så jävligt mycket att göra idag med andra saker. Det vet Mike också. Ja, nu är jag. Hej.